så startar jag min bil. Det kommer inte upp något då? På senast? Nej, den hoppar. Jag kör typ 20 minuter och sen byter jag till en ny bil. Kan hon påverka den här nu? Aha, du då. Ja. Så varje bil då är 20 minuter har jag bestämt. Där kan man snacka om att hon får bonus. Hon får en jävla massa video, inklusive en lång livestream-video. Fona? Sen som kompan. Det blir tydligare snart. Kameran håller på i 30 minuter sen också. Ja. För att fy fan. Så då får han köra off-cam. Kan hon hålla koll på den? Stefan, håller du? Jag ska... att femma? Va? Vad att känna, tror jag. Jaha. Får jag sätta min fåtölj igen? Ja. Sätt dig där. Men då kan, nu ser jag inte jag med. Jo, du ser inte det. Vad säger du? Jag ser inte dem. Jo, det syns ju den här kameran i alla fall. Nu börjar jag må så här illa igen, så det kanske något som närmar sig. Jag sitter här. Ja, det är jag. Emma? Jag tycker att du är väldigt här och vad gör. Och det känns som någon kliar mig igen, eller river mig igen faktiskt. Jag sa att det var... frös om tårna. Inte nu längre. Nej. Borta. Det är faktiskt. Jag tycker är det någon Emma här? Kan du blinka där då? Känner du någonting? Eller gå till dosan. Jag känner bara lite närvaro, men inget mer. Ja, det är ganska lugnt just. Men det som jag sa, det kommer de mer vid toalett här. Starkare? Ja, det kanske blir starkare sen. Ja. Ja, vid toalett. Ja, åtminstone vid 10 brukar det börja här ganska svagt. Ja, men vänta nu. Kommer det till 2-3 liksom. Klockan är bara spädbarnet då. Ja, men vänta ju runt till 2-3 på natten. Det är ju fredag, fan. Fan ska jag göra? Ja, precis, det blir jag. Ja. Den här drar ju inte så mycket ström, så den kan ju stå så där. Om den inte... Jag köpte ju A-batterier, trippade batterier. Ja, jag skulle vilja... Laserade. Är det här så... Ljusen på mätaren som ligger här bredvid... Jaha, du drog ut! Vadå drog ut? Va? Vadå drog ut? Har ni dragit ut ljusgrejerna där inne? Ja. Aha. Ska ju vara mörkt. Annars känner du inget. Nej, just det, släck. Nej, men ljus, det framkallar de där. Alltså, det kan ju vara på, men inte lampor. Aha. Det ska ju vara off alltså. Nej, för då kommer det för dyrt inte. Nej. Ja, nu börjar man igen. Men ljus gör att de kommer framkallas. Vad har du med Bull David? Jo, det är någonting här nu känner jag. Den kommer att börja vinka snart känner jag. Dramatisk. Jag blinkar. Ska jag hämta en till dig, Stefan? Jag behöver ingen energi. Eller gör du det? Svart är det grön. Svart. Det känns så här skumt. Det känns att du är lugn inför stormen. Mm. Jag känner precis ett dag. Jag känner också att det är lite illa. Jag känner att det är någonting men inte vill fram än. Nej. Nej, nu är det pulserade i fingrarna på honom, så det är någonting. Mm. 66. David! Ja? Så har du Red Bull? Nej, inte än. Det är lugnt. Jag druckit kö. Jag klarar mig ett tag. Uff! Ja. Vad är det? Jag skulle vilja att du drar igång... Vad är det, Stefan? Jag vill att du drar igång Ghost-radion. Fan, gå ut i köket. Jo. Jag vet, när jag... Alltså, när hallå, jag... Fick jag lite såhär ljust skrik. Ja, men det är rysningar här, så jag får, jag vet. Fan, jag får stå på den stämmer lite. Ska du inte dra igång Ghost-radion? Va? Ghost-radion. Testa på din kök och öppna sig så på rysningar. Spetbox? Ja. Ja, men den är inte kylan från kylan. Nej, alltså den är... Kom inte till den här kan ju vara på i alla fall. För den borde ha speldosan där. Ja, men det var såhär kylan. Nu kommer det låta så lätt. Jag har frågat, det måste vara pruttat. Ja. Nej. Det luktar prutt helt plötsligt. Nej, jag har inte pruttat. Och det kan vara andra som kan ge ifrån sig det. Jag har inte pruttat. Vad sa du? Men luktar det prutt brukar det vara demon i så fall. Ska det inte lukta ruttet då? Ja, men det luktar ju rutten prutt. Ja, det är inte det. Fan, är det här? Kommer Thomas Radio där? Hur fick du in det där? Ja, det är, alltså, man kan få in också. Andra kan lyssna på radio, eller? Ghost Radio! Är de här? Är de här inne? Jaha. Ja, där är det inte mer. Åh! Ja? Åh, jag har lyssningar. Vad var? Nej,
bara känslan av vad jag känner. Ja, då går det för långt. Sådana känner man små rikar. Det behöver inte. Det är bra att du har det. Men det är bra att du har det. Vem är som är här? Kan du ha det? Ja. Han har satt nålar i fåtöljen. Ja, det ryser där. Va? Det ryser där. Har du satt nålar i fåtöljen? Nej. Va? Jo, sån här. Jag vet inte. Jo. Jag har inte sagt något där. Du får inte av med den nu. Jag har inte sagt något där. Jag har inte sagt något där. Säg det till din gubbe. Ja. Den här är aktiverad för att någon är här. Den låter ju där. Kan du dricka på de där kostnaderna här? Jag vet inte vad jag om. Hur kan du inte det? Thank you.
Oj, där går du med. Var det du som skrek när jag var vid kylskåpet? Det här var riktigt under. Va? Vad fan, var det du då? Nej. Jag sa det, Stefan. Jag vet inte. Var det du som skrek när jag var vid kylskåpet? Jag hörde att jag kom in på. Det här. Nej, jag sitter på det. Det är manslöst. Vad heter du? Jag är manslöst. Vad heter du? Inge! Du heter visst någonting. Alltså, sånt av Inge! Vad var Inge? Inge! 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 Jaha, Inge! Inge! Ja, då måste jag få någonting! Vad heter du? Säg ut ditt namn! Och prata tydligt! Huvudvärken sa du. Jag har ryskat ryggen. Den här kan vi nog inte ha på efter 10. Det låter väl för mycket. Ja, då är allt här till när man har med hörlurarna. Jag har ryskat ryggen. Nej, det är jag. Jag har hemma. Jag har aldrig fått. Vad är klockan? Jag har alltså tidigare än de andra ryskarna. Vad sa du? En sån. Prata tydligare! Du har en del! Och så dricker nu. Kan du gå till den här dosan? Tack! Nu ska man inte gå med härifrån, för du är på flygplan. Var det du som rev vidare på ryggen, så gå fram till den dosan? Den var inte på flygplan. Är det så att du är i soffan? Det är utan på klockan här. Tack! Jaha, tack! Ja, jag ska gå... Vad betyder det? Var han eller? Ja. Som satt i soffan då? Nej, men som rev. Jag har gått där. Har du bott? Det där är inte jag, va? Nej, ni står för långt bort. Gå bort från den där! Var det ni som rev mig? Tack. Jag måste bara kolla in dig. Där var det... Det här är nog starkare energi, känner jag. Va? Det var som att gå in i en vägg. Är du en man? Tack. Är du snäll? Det verkar som... Tack. Tack. Va? Har du bott här? Ja. Tack. Det är jag då. Kan du göra så att den här blinkar? Står du där? I draperiet? Just nu känns det långt. Känns som att det är borta just nu. Nu känns det jäkligt långt. Ja, men nu... Jag går och sätter mig i soffan. Närvaro, sa du? Ja.
Vad gör du då, Tricke? Va? Vad gör du? Nej, jag är ju kameraman. Mm. Telefon! Karman, telefon! Och det där är ju en telefon. Ja, det är en sån telefon. Det är en tack! Vi hörde. Var det du som sa telefon där i? Det här är gott. Tecken, ja det är tecken där inne. Var det du som sa telefon och tecken? Kan du gå på den där då? Nej, inte tecken. Tecken. Ja, vad var det du som gjorde ett tecken? Du kan ju röra och fixa sådana här blinkar också. Då ska du ta energi och klicka. Tack. Det var nog jag. Nej, det var det inte alls. Nej, det var inte. Tack. Kan du få den här att blinka? Hur är det med huvudet, Stefan? Kan du blinka på den här? Bok. Ja, jag har varit väldigt trött nu. Precis. Ja, det kan påverka. Ta energi här. Ta den här då. Ta energi. Väldigt trött. Jag håller på att ta energi här. Vill du oss väl så spela på den där. Tack. Ja, tack. Jag är på tack också. Det är någon snäll, det känner jag också. Vet du om att du är död? Spela då. Jag måste gå på tillställ igen. Jag tror att den lever på. Är det du som har tagit med en energi som spelar bort då? Vet du om att du är död? Kan du blinka om du vet om du är död? Att du är död? Det här är, okej, bra, det här är bra så vi får på film. Tack. Ja. Det är bra. Tack. Då vet vi det. Är det du som har tagit min energi som blinkar på maskinen där borta? Jag tror inte det är den här. Den här är snäll känner jag. Det känns inte som... Ja, men det är energi också. För ja, men det är många olika energier här. Är du här för att hjälpa oss? Det blir... Ja. Ja. Tack. Fråga om den här är en snäll ande slash demon. Nej, men den här är snäll. Det behöver inte så... Ja. Ja, den är snäll. Ja. Kan du, om du vet om, finns det, jag måste fråga, finns det demoner här? Så vad den säger. Så jag kanske inte vet. Har det funnits? Jag ställer alla här, det är demon. Är du en ängel? Eller är du själva demonen som är undercover, om du kan säga? Fick din hjärnsläpp. Ja. Satte den på spel, kanske. Du är en snäll energi, eller? Jag känner ju av dig. Var det där du? Kanske. Nu låter ju från fåtöljen. Som att de satte sig. Aha. Det där var väldigt coolt. Det var inte så att den flyttar sig när man reser utan... Är du en demon? Det var väldigt lömst där plötsligt. Oh! Gud! Ja, får jag låna den där. Är du en demon? Ja. Det kan vara undercover heter det. De spelar sig och var god fast... Vad vill du oss? Det är en demon. Vill du skada oss? Ja. Mm. Ja men... Va? Vill du skada alla? Det kan ju vara så lumska, alltså. Jag försöker tänka. Du sa ju liksom inte... Kommer du med någon av oss som inte bor här? Utan jag, Krick eller Tobbe? Är du fast här? Har du följt?